Hej på er! Niklas här på Rackspecialisten. Idag befinner vi oss i Vappspångas jättefina hall. Där har vi fått äran att provspela 2 heta rackare från Robin Söderling. Vi har då valt ut de som är deras Pro-line, som alltså spelas av spelare här i Sverige. Där vi har Simon Vasquez racketval och Caetano Rocaforts racketval. Men vi gör så, vi börjar prata lite om Kajes racket. Det är ett racket som heter Pro Edition Caetano Rocafort. Som ni ser så har en lite ny design mot den föregående modellen. Och vi har också en del skillnader. Här jobbar vi nu med en form som är drop. Skulle också kunna säga att den är lite mittemellan rund och dropp, men den går som droppformad. Kikar vi på balansen så ligger den även där som medel, men skulle även här vilja säga att den är lite mer medelhög ungefär i balansen. Och vi har en vikt på 360-375 gram. Kikar vi på hur den är uppbyggd så har vi då en ram som är 100% uppbyggd utav kolfiber. Just för en lite mer slitstark, lite mer solid och lite mer påkostad i sin helhet. Kollar vi på slagytan så jobbar den här med 3K kolfiber, vilket då gör att man har styrat upp den lite jämfört med föregående års modell. Kollar vi på själva kärnan inuti så har vi då Adaptive Eva Core, som det är en typ av kärna som har lite olika densiteter och olika lager inuti. Som då ska, beroende på vilket slag du slår på banan, slår ett lugnt slag så får du inte större sweet spot om det kommer lite fel. Så aktiveras det lite mjukare lagret inuti och du får mer komfort och det blir mer förlåtande. Slår du på väldigt ordentligt, kommer rätt i träffen, så kommer det här lite styvare lagret att aktiveras och du får då helt enkelt mer fart och kraft utifrån racket. Vidare lite så har vi då en form av struktur som jag mest skulle vilja säga är som sandpapper ungefär. Som då självklart då ska vara till för just att få lite extra grepp om bollen i dina slag. Kikar vi lite på det här racket beter sig på banan. Jag tycker det här racket, den föregående modellen var ju ganska mjuk med tanke på att det ändå var Caetano Rocafort som är en så pass bra spelare som spelar med racket. Så tycker jag att den var väldigt mjuk och skonsam. Men då många spelare som är väldigt duktiga brukar vilja ha lite styvare. Jag tror därför man har valt den här 3K kolfiber istället just för att styva upp den lite. Jag tycker dock att den ändå känns relativt förlåtande och mjuk. Jag tror mycket att göra med den här kärnan inuti, så då du kommer fel så får en lite mer skonsammare och skönare träffkänsla. Så med det sagt så, inte ett alltför styvt racket, det är ganska mjukt för att vara ett kolfiberracket i slagytan då. Men jag tycker i det defensiva spelet fick jag en väldigt härlig precision och känsla i mina slag. Trots att balansen då är typ medelhög så tycker jag att den kändes väldigt välbalanserad i min hand. Jag tycker jag fick en härlig precision och kontroll i mina slag. Och även om jag då kom lite fel så blev jag ganska fint förlåten för det. Kollar vi lite om man kliver längre fram i banan, ska gå lite mer på offensiven. Så var det kanske framförallt i volleyn och lite mer då inte gå på till 100 max utan trycker på ganska ordentligt och försöker hitta tyngden på mina motståndare för att få dem pressade. Där tycker jag fick en jäkla bra effekt. Jag tycker att med den här lite strukturen, om du ligger sliceade, hårda offensiva volleys, studsar inte bollen upp så mycket och du lätt kom till det där perfekta läget för att lägga en lurig boll och avgöra eller trycka på den lite mer ordentligt då. Men totalt sett ett ganska allround-racket som både har sina fördelar i defensiven men också i offensiven utan att ha någon riktig edge. Som är för dig som vill ha lite bästa av båda delarna. Och som sagt var inte allt för styrt, vilket gör att jag tycker att det här skulle kunna vara en liten utmaning för en nybörjare. Likväl då såklart med tanke på att Caetano Rocafort spelar med den, även duktiga spelare som då vill ha ett racket som inte upplevs allt för styrt enligt mig själv. Men det var allt om Caetano Rocaforts val. Sen har vi då Simon Vasquez nya racket då, Pro Edition. Det här är ett racket som han skrev nyligen på för Robin Söderling och har då varit med och tagit fram det här racket tillsammans med dem och kommit med sina önskemål. Det här är ett racket som kommer med en form som går som dropp. Samma sak här skulle jag vilja lägga in att den är lite mer dropp-diamant i hur den upplevs. Kollar vi på balansen så är den medel/hög. Och kollar vi på vikten så har man lite mindre viktspann där på 365-375 gram. Kollar på uppbyggnaden av racket så har vi 100% kolfiber i ramen även här då för att göra den lite mer slitstark. Kollar på slagytan finner vi den största skillnaden kanske där vi här jobbar med 12K kolfiber istället för 3K som var på Kajes racket. Vad det här gör är att den blir betydligt styvare om man jämför. Kärnan inuti så har vi också då den här kärnan med olika densiteter som då kommer reagera lite olika på vart det är på banan. Här har vi också en form av struktur med lite mer som små taggar som sticker ut som har egentligen samma funktion. I mitt tycker jag att sandpappret gör lite mer än vad de här taggarna gör. Samtidigt så vet vi att sandpapper spelar väldigt mycket, kan nötas ut med tiden. Det här kommer hålla mycket, mycket bättre. Kan också tillägga en liten extra grej som jag tycker är speciellt med den här är att den har extra långt handtag. Den plockar upp Kajes racket igen och ser att det är en ganska stor skillnad på dem. Så här har det ett längre handtag, vilket då självklart är ett jättebra val för dig som spelar dubbelfatta backhand ibland. Men kika lite på hur den beter sig i spelet då. Om det här är ett racket som jag verkligen tycker man känner skillnad i styvheten på det. Just då det är lite längre grepp
och balansen då ligger lite högre upp enligt mig, så kommer du få lite svårare i det defensiva spelet. Jag tyckte det var lite tufft om det kom lite fel, en lurig boll vid väggen, så var det lite svårare att hitta den där sköna träffkänslan ifrån racket. Du blev alltså lite hårdare straffad. Jag tycker också att racket ger lite mer fart av sig självt, vilket jag då tror har att göra med den där drop/diamantformen som då per automatik lite högre sweet spot och lite mer fart ut från racket. Så lite svårare att kontrollera mina lobbar, droppspelet, ligger någon lurig Chiquita eller liknande, så tycker jag att det var lite svårare att kontrollera bollen med racket. Däremot om vi kliver upp i banan och går med på offensiven så tycker jag verkligen att den levererade på ett annat sätt än vad Caetanos racket gjorde för mig. Jag fick väldigt bra tyngd i mina volleys, kände att det gick upp lite i form av hastighet. Jag kunde fortfarande slå igenom och få bollen hyfsat dit jag ville. Men sen så är det framförallt i det spelet då du verkligen ska gå på och få maximalt med kraft som jag tycker att den hade den största fördelarna. Just då greppet är lite längre och du håller långt ner så fick jag väldigt, väldigt bra tryck. Och det var väldigt lätt att lite längre bak i banan gå för en kickad smash och faktiskt få de där extra procenten för att få dem utanför buren. Ska sägas också att just hans racket tillverkas i en ny fabrik i Kina. Och jag tycker faktiskt att kvalitetsmässigt så har det skett ett ganska stort uppsnäpp på Robin Söderlings tillverkning av racket där. Framförallt då på den här nya modellen då. Men jättekul, jättespännande racket som jag sagt var då kanske rekommenderar lite mer till dig som har kommit lite längre i din paddel. Kanske är en motionärspelare som spelar en del eller en väldigt duktig spelare som söker lite mer kraft och fart i ett väldigt härligt och snyggt paddelracket. Så mer fart, mer kraft, lite mer avancerad spelare medan Caetano Rokas fort lite mer allround på banan och då kanske vänder sig till en mycket bredare publik av spelare. Men jättetrevligt att spela med de här båda rakterna idag. Tycker faktiskt att båda var väldigt trevliga. Där jag kanske har lite Simons racket att föredra just för att jag tyckte det var skönt med den här extra farten i mitt offensiva spel. Men jättetrevligt, och är det så att ni har några mer frågor om racketarna eller övriga racktar i Robin Söderlings sortiment så kontakta oss på Racketspecialisten, försöker vi guida er så bra vi bara går. Tack så mycket!